processrätt. Mitt uppdrag som promotor är mig givet av fakulteten för skogsvetenskap. Jag, Håkan Olsson, ordinarie professor i skoglig fjärrbruk vid Sveriges lantbruksuniversitet. Själv skoglig doktor. Lagerkransen, det högsta lärostecknet. Ringen, trohetens symbol. Och diplomet, beviset för doktorsvärdighet. Jag vänder mig först till er som fakulteten vill knyta till sin forskningsgemenskap genom att förläna er hedersdoktorvärdigheten. Srinivasa Rao Yamulavadaka. The faculty is saluting you, Srinivasa Rao Yamulavadaka. It's a pleasure and an honor for the faculty to confer an honorary doctorate on you, and herewith express the faculty's respect and great esteem for your contribution to the development of statistical sciences and its application in environmental sciences. Jag ber nu stiga fram och mottaga tecknen på den värdighet som från och med nu tillkommer er. Var hälsad. Mottag hatten. Is that the right size? Mottag ringen. Mottag diplomet. Farväl skoglig hedersdoktor. Sin högsta värdighet. Gud ringar er sin varma hyllning. Och tack för våra lyckönskningar följer er.